Hej alla och välkomna tillbaka. Railmouse bakom kameran. Hello ladies and gentlemen. Nej, men jag tänkte kolla om elen är fixad nu. Det storrökande vårdsvinet har efter 4 paket Marlboro röd och många timmar nu sagt att elen kommer att funka perfekt i huset. Mm. Så vi ska se. Ja. Oj. Även om det är lite skitigt på botten så ser man ju att det är ett flöde i poolen nu, i alla fall. Det rör sig. Ja, känn! Är det varmt? Ja, nu är det varmt på riktigt. Ja, men det här är ju, det är 25 i alla fall. Det är ju det, minst. Ja, ja. Jajamän! Ja, nu tror du att jag ska ringa. Vad är det som skäller? Det är ingenting som skäller. Är du hos Bagge? Nej, jag är inte hos Bagge. Nu tror jag att jag ska ringa och skälla på dig, men jag ska ge dig en applåd. Elen funkar perfekt nu. Jävla lång applåd. Ja, nu, du tror att det var något annat som hände. Jag hörde att du blev lite... Nej. Nej, men bra jobbat. Ja, tackar. Ses vi på golfen på söndag? Det gör vi. Yes, tja. Hej. Vad sa du? Ska åka och spela golf med Roger. Ja. Ja. Yes. Nej, men idag för övrigt så... Vi åker ju till Kolmården ungefär en gång om året och gör en video. Nu blir det lite extra roligt eftersom Lionel är ju besatt av karuseller. Så jag tänkte att han ska få åka Delfinexpressen. Vet du vilken det är? Nej. Nej. Det vet du inte. Nej. Men du kommer att veta sen. Kommer jag. Mm. Mm-hmm. Och sen så ska min bror Jacke följa med faktiskt. Så jag är lite nervös. Vi har ju inte träffats och haft så mycket kontakt de senaste åren. Men jag känner ju verkligen att jag vill att barnen ska ha någon från min släkt i sitt liv. Mm. Och Jacke har ju liksom mognat med åren och verkligen visat att han vill ha en relation. För med min andra bror Krille, alltså det går ju inte att ha en relation. Ni vet ju hur det är på nätet och sånt. Jag har försökt liksom ha en sund dialog för barnens skull, men det går inte. Det är liksom omöjligt. Nej, men jag känner att jag vill ge Jack en chans och visa att han vill ha en bra liksom relation och träffa barnen och så. Då är det klart att han ska få en chans, känner jag. Så vi väntar väl på honom och sen drar vi till Kolmården. Är ni redo att åka? Mm. Väntar vi bara på Jacke? Mm. Vart är apelsinhatten? Den är där. Ja, men vart är han som ska i apelsinhatten? Oklart. Vad fin du är. Tack. Jag berättade precis att det blir Legendary med att på L. Och så kommer han kallas för Läggan i sådana fall. Det är ju unisex-namn. Funkar både på tjej och kille. Ja, det är det. Men inte så sugen ändå. Lille Läggan? Nej. Absolut inte. Och du tyckte Veigar? Nej. Kommer vi få bråka om de här namnen i ett par månader nu? Vi har ju tid på oss alla. Ja, det har vi verkligen. Bananjordgubbe. Bananjordgubben, ja. Vilka är han? Såg du inte när ni gick igen? Vad rädd du blev! Du, vi ska åka nu. Och Lisa ska tugga på mig. Men oj! Vad arg! Kaputt! Är du redo att åka? Jag är redo att åka. Kommer du åka Wildfire? Ja. Du har inte åkt den? Nej, vi åkte den sist du var där. Jag åkte. Ja. Wow! Du har väl också åkt den? Ja, jag har åkt allt. Du har åkt allt. Jag är redo. Den är kul. Ja, hallå. Kul att se dig. Detsamma. Ska du åka till Kolmården då? Gäller du kaffebaror? Nej. Inte, kaffebara. De där festisarna? Nej, alltså, de som är så stora marsvin. Jaha, jag tror du menar Caprizon eller vad de heter. Vi ska köra, vad heter det, kärleksmappa kaos. Det är ju massa skräp här. Men har du inte städat bilen? Det är lite skräp här. Du såg väl Vicknar som frivill? Ja. Det fanns mer städat i den. Det är ju kläder. Det är ju gamla badkläder. Nej, det är ju nytvättad skjorta. Ja, det är det? Ja. Tror du det var en soffpåse här? Ja.
Det är sommar och man är törstig, Rasmus. Mm. Du dricker också dricka i bilen? Ja, ja. Ja. Det gör jag. Välkommen ut. Tack så mycket. Wow. Olivia, kan du öppna min? Jag glömde att det är högsäsong. Mm. Så det är lite skillnad. Jag tror jag aldrig varit här när det har varit så mycket folk. Nej. Min pappa är ute. Jag sa att Olivia skulle. Men vad? Jag får aldrig öppna dörrar längre. Jag sa precis i bilen där att Olivia skulle öppna min. Är ni taggade då, barn? Ja. Vad är din hatt? Ska du komma ut? Men stänget ska hon öppna. Okej, då stänger jag igen då. Oh, kör, på riktigt. Jag köper dem åt dig. Nej, tack. Jo, de var skitcoola. Jo, jag menar. Alltså, kan du köpa något fint? Nej, de här var skitcoola. Det var de faktiskt. Men jag vill inte ha dem ändå. Du kommer behöva dem här. Nej, det kommer jag inte. Du har inget val. Kommer du se till att jag kommer behöva dem? Ja, jag kommer att köpa dem här. Nej. Jo. Nej, det gör du absolut inte. Nej. Släpp glasen. Nej, jag vill inte ha dem. Jag kommer inte använda dem. Prova igen. Ja. Kommentera. Ja, kommentera så åker vi tillbaka och köper dem om du säger ja. De var coola. Ja, jättecoola. Nej! Nej. Då köper jag dem till mig. Nej, absolut inte! Låt dem vara. Jag vill bara ha dem. Vara där. Nej, det vill du inte. Pappa, nej! Vad säger du? Nej. Nej. Om du får någonting då? Säger du ja då? Ja. Ja. Det måste ju vara rätt. Ska jag använda dem direkt? Ja, hon ska använda dem. Du får använda dem. Jag kommer inte ha dem. Kan du ha dem en stund? Ja. Jag kommer springa ifrån er om jag har dem här. Jag blir för snabb. Du är så jävla cool nu. Ja. Nu då. Här inne är lodjuren och vi har ju varit här många gånger. Mm. Men vi har aldrig sett ett lodjur. Nej. Men jag trodde att de hade tagit bort dem. Men det är ju ingenting nu heller. Nej. För de kan ju inte ligga och sova hela tiden. Är det här så här skämtgrej? Alltså, det är så dolda kameran att de ser. Alla som står och letar. De filmar allt. Nej, måste gömma sig någonstans. Jo, men alltså, genom åren har vi säkert varit här 10 gånger och vi har aldrig sett ett lodjur. Det är ju sjukt. Vad tar de av då? Man ser inget på dem ens fingrarna. Får jag åka med dig? Ja. Lovar du det? Tummis att jag får åka med dig. Är det någon mer som ska åka? Jacke är ju rädd för den här. Du är lite nervös för den här. Ja, men jag har jättekarusellfobi. Va? Ja, men inte den här. Det här är en barn. Den här är ju 20 meter upp. Men det är ju barnkarusell. Ja, jag vet, men jag är ju inte rädd. Är du taggad? Ja. Nervös? Är du det? Du som är så modig. Nu kan vi hoppa på. Ja, du verkar inte så nervös. Du verkar ju taggad. Du är modigare än mig. Vad sa du? Jag är jättekul. Du på, ja. Är du rädd lite för den här? Ja, men det är. Jag gillar inte när det går snabbt. Är du taggad? Ja! Är du taggad? Ja! Det var du. Nu kör vi! Ja! Tumma upp! Vi har inte ens vi är redo. Nu är vi redo. Bra! Nu kör vi, Gigo! Är du med?
snabbt. Gick den jättesnabbt? Nej, det kom en backe. Ja. Var den kul? Mm. Ska vi åka Skalmans bilar? Ja. Sa du att det här var lång kö? Ja. Då har du nog världens sämsta tålamod. Jag skulle säga att det är en jättekort kö. Nej, det är jättelång. Ja, då ska du se hur det är på Liseberg en dag när det är mycket folk. Varför då? För att det är jättemycket kö då. Ska vi åka Bosses bilar nu? Det där är inte det. Kommer du ihåg när vi filmade här och du blev så arg på mig och Rasmus när vi sa att det var andra namn? Lunis, är det morfars bilar? Nej. Jo, mormors bilar. Nej. Jo, det är det. Vems bilar? Mammas bilar. Ja, Kalles bilar. Nej! För det här heter ju Klasses bilar. Nej. Gör det inte det? Nej, det skojar. Ja, jag skojar. Det är Hermans bilar. Nej! Då får ni köra lugnt och försiktigt, Masnera. Nej, jag ska köra galet. Nej, du ska inte köra galet. Då kommer jag... Du kör lugnt och försiktigt. Nej. Kommer du också köra galet? Kör galet. Oj, oj. Hörrni, lugna ner er. Lugna ner er. Ni får inte köra bilen. Ni kör helt galet. Akta räven. Nej. Nej, jag blir åksjuk. Stanna. När är vi framme? När är vi framme? När är vi framme? Du är kissnödig. Jag vill stanna. När är vi framme? Jag vill ha paddan. Jag vill spela rapplag. Så är vi framme snart? Hallå! Jag är hungrig. Jag måste kissa. Är vi framme snart? Kan jag spela rapplag? Här får du paddan. Tack så mycket. Här får du en banan. Tack så mycket. En till paddan. Oh, jävlar! Jag stannar till dig. Jag var inte långt ifrån. Fy fan. Men du, jag sa att du tittade inte på vägen när du körde. Va? Och jag åkte med dig. Jag bara på rappen. Och jag åkte med er och ni tittar inte på vägen. Jag gjorde det. Ja, bra. Bra räddat. Det är två rappar som den ena. Den ena kan du styra upp. Jag vill åka den där. Fritt fall. Fritt fall kan du inte säga när det är på barn. Det är fritt fall. Okej. Okay. Ja. Åker du den? Vem ska åka den då? Lionel kanske? Men du, det där är den som du, en sån som du åkte när vi var på Legoland. Den vågar du. Bamse! Du får ju gå in genom dörren. Mums! Vänta, ge till mig! Mamma, får jag köra här varje kväll? Men inte längre. Tror ni att han kommer bli stöka? Åh, kolla vilka muskler han fick! Ja! Försöker du snora eller? Va? Försöker du snora? Nej, nej. Jag kollade. Ja. Vill du hälsa på Bamse? Jag vill hälsa på alla dem. Ja, men vi gör det då. Får jag krama alla? Vill du också krama dem? Ja. Bamse, Lille Skrift och Skalman. Vem vill åka luftballonger? Ja. Vem vill åka luftballonger? Kom! Ska jag sätta på i bälte? Och det fixade du själv, eller? Snyggt! Ska vi gå vidare till djuren då? Den bara lämnar den, vi kan åka den. Men ska vi inte kolla lite djur också? Så kan vi gå tillbaka sen i såna fall. Vet du, jag hörde att det finns en giraffbaby som är 2 dagar gammal. Två år! Och hemligheten bakom det, det är att det är jag som är pappa. Nej, det är inte du. Det går inte bra för våran djur sightseeing. Inte ett djur har vi sett hittills. Här är det ju björnar som också är borta. Men Bamse är väl ändå en björn, va? Ja. Mm. Tänk om Bamse... Det hade ju varit lite roligt med riktiga björnar med. Vi går vidare. Du måste bara...
röda panda. Ja, ser du den då? Nej. Det var ingen. Jag ser ingen. Vart är den? De brukar klättra i träd. Brukar de vara i träden? Ja. Där är den. Vart? Upp i trädet. Ja, där! Vart? Svansen! Ja, där! Nu ser jag svansen där. Gud, vad, vad högt den har klättrat. Jag sa ju att den kan klättra. Där är hon, Lennis. Varför går den andra till en... Men det där är ju bebisar. Kolla vad söta. Men för, det är vuxna på andra sidan. Ja. Är det din favoritjacka? Kolla där, han som står där. Vem? Han som står där bara, han ser ut som ett marsvin. Vadå, känner du han? Ja, det är Tord. Han där, rakt fram? Ja, rakt fram, han som står och kollar rakt in i väggen. Hej, hej. Han är skyldig mig 50 lax. Och nu gick han. Nu gick han, han hörde det. Ja, nu gick han, han hörde det. Det här är ju jättesjukt, det är inte många tigrar här inne. Brukar ju vara det. Jonna, de har ju inte gett upp, de är ju fortfarande där inne och hoppas få se en tiger. Och där kan ju de nå ge upp den tanken. Det kommer inte hända. Såg ni några tigrar där inne i rummet? Nej, vi körde bara bil. Men det är ju inga tigrar här. Så bra kan man inte vara. Där! Va? Vart? Nej, det var en stubbe. Nej, men jag kollar snabbt där så ser det upp vart det var. Nej, det var en stubbe. Det är, ja. Det är Jacke som har lite dålig syn. Ja. Jag vill också se. Vill du se? Håll den här. Där är den. Jag vill upp det. Ja, det här är lite falsk marknadsföring. Det är ju inga tigrar. Hade du vågat åka den här? Ja, han gråter för han vill åka den. Vill du åka den? Men du, det finns en till där borta som ska vara jättekul som heter Delfinexpressen. Den får du åka. Han kan du åka. Ja, jag kan åka där med dig sen. Jag kan åka den. Ja. När du är lite större så får du åka den här. Men min kompis Märta får åka den själv. Får Märta åka den här? Är hon så lång? Ja. Då är hon väldigt modig, då. Mm. Ja. Då kör vi då. Åh, jävlar, det där lär. Åh! Gud! Ja, det är bygger nu. Jag är inte känslig för den här dalbanan. Nej. Jag har åkt den här tidigare, men jag måste ha glömt bort hur sjuk den är. Det här är sinnesslöka, säger jag. Jag är fan helt skakig. Jag skulle ju försöka filma med GoPro. Ja. Och efter första backen, det var bara att lägga ner den alltså. Det gick upp och ner hela tiden. Jag fick inte upp handen alltså. Det gick så jävla snabbt i loparna, så att det bara typ svartna. Nej, det här var sjukt. Men vi fan, det var bra jobbat. Bra. Jag är livrädd för höjder, men det här är bra att göra. Nu är vi framme vid den här Delfinexpressen. Och du vill ju åka den här. Vill du det? Är det säkert? Ja! Och du då? Vad sa du? Vet du inte? Men ska vi ställa oss i kön då så får du se. Jag håller i handen. Det går jättebra. Det går jättebra. Hur gick det? Hur gick det? Var det okej? Vad modig du var. Du var jättemodig. Du var jättemodig. Hur modig du var. De frågade om du ville gå ut. Men du sa att du ville sitta kvar. Och du vågade åka. Så jäkla modig. Vill du smaka min milkshake? Du var jättemodig. Jag blir så stolt över dig. Va? Du behövde inte åka, men du ville ändå. Var lite kul.
killar sig i magen. Vad tyckte du om karusellen? Bra! Gick den snabbt? Var det rolig? Jag tyckte det var inte roligt. Nej, men jag såg att du höll upp dina händer när du skulle åka i backen. Jag såg det. Fan vad mindfuck jag blev. Jag trodde ju en stor tittare på mig. Och så tänkte jag så här, men vad blek den var i ansiktet. Men det är ju ett stort jävla rövhål som står och tittar på mig. Fan, han är dock ju nu. Vad är det han visar, Lunis? Rumpa. Rumpa. Pappa, jag vet att du skulle ge mig kostymer. Jag visste att du skulle komma ihåg det. Men vet du, det är en annan grej som mamma inte får höra. Som mamma inte får höra? Buska. Hon står och tjuvlyssnar på oss, kolla. Så du gömmer dig och sen säger jag att du är borta. Du gömmer dig och jag säger att du är borta, okej? Hörde du? Nej, kan du berätta? Nej, vi kommer inte säga någonting. För vi har inte pratat om något. Vad sa han? Jag vet inte. Har du gömt dig? Ja. Jonna! Här är jag. Här är jag. Vart gick Lennis? Jag vet inte. Nej, det var du. Vart är Lennis? Jag hörde tappa bort henne. Lennis! Har du tappat bort henne? Nej, men jag trodde hon var med. Hon gick ju in med dig. Jo, men jag trodde hon gick ut sen, för jag gick runt. Det rör sig här, om det inte är lite rattas här. Tokunge. Nu har jag kröpt vidare bakom här. Men mamma gick på det först. Ja, jag tänkte nu har pappa tappat bort henne. Det var hennes idé. Det var det på riktigt. Det var där ni pratade om, eller? Gissa vad Marco kostade? Ihop? Ja. 650. Nej, nu tog du i det. Nu förstörde du hela grejen. Ja, ja, vänta. Jag klipper bort det där. Vad tror du de här två kostar? Ja, 300. Ja, 500 typ. Åh, jävlar. Men jag har ju lovat. Vad heter den här då? Leif. Olivia. Olivia. Och vad heter din? Rasmus. Det där är Mustafa. Ja. Vad heter han? Mustafa. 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 Som den som var här. Bebisen hette det. Gjorde han det? Han heter Mustafa. Nej, Mustafa. Mufasa heter han. Nej, Mustafa. Mufasa. Mufasa heter han. Ja. Mustafa. Nej, men tack så mycket för att ni kollade. Det var jättetrevligt. Det var jättemysigt. Jag kommer ha ont i benen för jag är så icke-väl tränad. 11 000 steg för mig är typ 100 000 steg. Vad händer nu? Och Olivia och Mustafa mår bra? Ja. Ja, bra. Nej, men vi syns i nästa video så får ni ha det bra och ta hand om er så länge. Hejdå!